Sounds like it's jammed. What now? Oh! Oh! What the hell? Alltså, ser du det här, eller? Isaac? Det är skitäckligt. You see what we want to, John. What? What are you talking about? Isaac? Isaac! Okej. Okay. Kan du vara på nedervåningen då? Vi måste ha nedervåningen. Kan det vara igår, känns det? Alltså okej, okay, nu har jag en unge som gråter. Skitäckligt, det är inte sant överallt. Okej. Alltså det är typ jättekonstigt hela rummet. Det var fler såna här poser. Varför skriker du för? Jag ser ju massa konstigt, säger jag ju. The party hasn't started yet. Okej, här är en tårta. All right. Creepy. Massa toy soldiers igen. Alltså det är jätte weird, hela rummet är typ pintat. Som är fast liksom. Åh nej, bang bang bang, bang bang bang. Men du vet ju, i början så stannade hissen. Allt det där som vi gick igenom, gick vi egentligen inte igenom. Du attackeras inte av någonting, du sitter och kör. Nej, jag får det. Nej, du håller inte på det. Du have to go around, you have to go back. Åh, nej.